Paul och Bate ska vara farmors pizza. Axel Neder! Jag känner mig som att jag har semester. Jag vet för lite, jag ska bara skriva ingen där. Kvällens matchsponsor är Godis Gallerian. Thank you.
Petas 10 nummer 90. 1 Daniel Wallin, 2 minuter över hockey. Kvällens publiksiffra 242 personer. 242 personer, och ni är hjärtligt välkomna till...